Ja, ni är här, Carola. Hoppas ni mår bra. Oh, ursäkta att jag är lite hes. Jag har ju talat i tungor hela veckan. Åh, vad ni har längtat efter att jag ska få tala. Åh, det är så härligt. Vet ni, jag har ju sjungit med Ronan Keating här nu och jag glömde texten. Ja, det är även stora stjärnor som jag gör det. Ja, jag vill ju hälsa till Amadeus och jag vill hälsa till min dotter. Vad hon nu heter. Ja, vi har så underbart. Och nu får ni höra på mamma nu. Ja, nu ska vi spela en riktigt härlig låt. Ovan där är jag. Ja, du och jag är där. Ovan där.